heter Abdullah Adem. Min familj bor i Uppsala. Jag bor själv i Stockholm. Så jag spelar fotboll där. Det är bäst jag vet. Och som person så är jag trevlig mot de flesta. Det var inte så bra i Uppsala då. Jag umgicks med fel kompisar och så. Det var det som var problemet. Och sen när jag kom till Stockholm då, eller farsan och de snackade om det, så började jag inse att fotbollen var viktigare liksom. Och skolan var viktigare än fotboll. På den tiden när man är 14. Vad var det för dumheter ni gjorde? Vi gjorde allt möjligt så, men jag hoppas det ska inte upprepas nu. Så det är fotbollen som har räddat mig. Jag har 3-0. Du kommer ångra dig. Kom igen. Klockan 11 en förmiddag, så att vi inte hinner ha någon förmiddagsträning, inte träna fasta situationer. Och... Blågult, landslaget, alltså färgerna, vad betyder det? Det betyder mycket faktiskt, eftersom Sverige har hjälpt mig på många sätt. De har tagit hand om oss när vi kom hit. Där är Abbe! Kom igen, Abbe. Men som sagt, 1-1 står det, gubbar. Och sen är det många bra detaljer också, gubbar. Det ska ni ha klart för. Men vi kan bättre, det känner ni själva. Sen Johan, det är för snäll där uppe. Snäll artig svensk pojke. När vi vinner bollen där bak, Kenneth och Tobbe, Abbe Elbar. Att inte bara sätta den långa, utan försöka hitta Abbe. Och sen när vi slår på Eber, försök att hitta mera på kroppen på honom. Inte så att han får löpa till dem, gubbar. För Ebers styrka är när han har fast bollen, då är ingen som tar den ifrån honom. Som jag spelar nu. Så vi spelade väl knappt ett år tillsammans. Och sen så har vi gått i samma skola i 2 år. Ja, du måste plugga hela tiden. Kom och sitta och titta på TV med oss. Så att han har skärpt sig. Han var ingen bra. Han hade främst sträck när han flyttade från Uppsala. Nu känner han att han godkänt i alla. Ja, han har sagt det till mig också. Jag vet inte hur det stämmer, men man får hoppas att det går bättre för honom. Det är mig mitt i natten. Och så frågade jag vilket håll, eller var solen gick upp någonstans. Och det visste inte jag. Men så gick han runt och frågade de andra. Så till slut fick han reda på det. Och började flytta runt sängarna där på golvet. Och låt jag börja be. Om man inte skäms för något som man tror på. Då är det liksom, för om jag skulle skämmas, då skulle jag skämmas över mina föräldrar. Eftersom de ber och så. Och jag tror att Gud, han hjälper dig jävligt mycket fast. Vi lär oss varenda gång vi är ute, men det blir lite grann efter en sån bra match. Säg smile up!